Ja, jag har ju blivit, jag förstår att ni har haft en förmiddag här med frågor om asyl och flyktingar, och det är också frågor som tar väldigt mycket av min vardag. Som kommissionär för inrikesfrågor så har man många frågor på sitt bord. Allting som rör migration egentligen. Asyl, flyktinginvandring, arbetskraftsinvandring, migration, visum, gränskontroll. Men också allt som handlar om kampen mot den organiserade gränsöverskridande brottsligheten. Terrorism, människohandel, vapensmuggling och sådana saker. Som ni hör, väldigt enkla, okontroversiella, opolitiska frågor som man kan sköta med ena handen medan man dricker kaffe med andra. Och de här frågorna är ju inte enkla, som ni vet. Utan ofta föremål för ganska stora konflikter inom medlemsländer, mellan medlemsländer och mellan de europeiska institutionerna. De är ofta också föremål för politisk debatt i media. Men frågor som de allra flesta människor ändå tycker att det här måste vi nog ändå hantera på EU-nivå. Vi kan inte ha 28 medlemsländer som har sin egna lilla politik för att bekämpa organiserad brottslighet till exempel. När bovarna lör sig över gränserna. Och det är också svårt att ha 28 länder som har sin egen invandrar- och migrationspolitik. Det var gemensamma yttre gränser, fri rörlighet internt. Alla länder har skrivit på Genèvekonventionen och så vidare. Så det här är frågor som alltid är kontroversiella. Kanske extra mycket nu när det drar ihop sig till EU-val. Det är ju val den 25 maj i år. Och de olika politiska partierna diskuterar vart EU ska gå, vad EU ska göra, vad EU inte ska göra, visioner och så vidare. Och det är jättebra. Det är ju så det ska vara. Så att vi medborgare kan göra ett val efter det. Några som också diskuterar de här frågorna är partier ganska långt ut på högerextrema kanten. Som tycker att det är väldigt bra att migration och asylfrågor har hamnat så högt upp på den politiska dagordningen som det gör. Väldigt många länder i Europa idag har partier som står långt ut på extremkanten och som på olika sätt lägger skulden för den ekonomiska krisen på migranterna i Europa. Eller på olika sätt hetsar mot minoriteter. Det kan vara romer, det kan vara judar, det kan vara sexuella minoriteter eller migranter av olika slag. Och de här politiska partierna har ju funnits tidigare i de flesta länder. En del av dem har blivit starkare. En del är ganska nybildade. Det som håller på att hända nu är att de organiserar sig inför valet till Europaparlamentet och diskuterar och har en gemensam plattform och samarbeta efteråt. Och då kommer de få en styrka som de inte tidigare haft. De sitter redan idag i Europaparlamentet, en del av dem. Enligt de senaste opinionsundersökningarna kommer de att tredubblas. Och de diskuterar också om de ska sitta tillsammans i en politisk grupp. Och sitter man i en politisk grupp istället för utspritt som enskilda ledamöter, så får man ju naturligtvis ett helt annat tyngd, politisk tyngd. Man får resurser, man får administrativt stöd, man får personalstöd, man får finansiella resurser. Precis som alla demokratiskt valda politiska partier. Och man får en helt annan plattform att verka för. Och vad som än händer så kommer väl de här partierna att vara starkare efter valet den 25 maj. Och då kommer de här frågorna som redan idag är kontroversiella troligen att få ännu större sprängkraft. Och det är något som man bör ha i åtanke när man går och röstar. Asyl- och migrationsfrågorna har varit på min dagordning sedan den 10 februari när jag blev utsedd till kommissionär för inrikesfrågor. Och det är en av många svåra frågor. Stats- och regeringscheferna, våra statsministrar som samlas regelbundet på sådana här europeiska toppmöten, de lägger ju fast de stora riktlinjerna inom EU. Som sen kommissionen tar fram förslag, och som om det är lagar så är det Europaparlamentet och ministrarna som lagstiftar om detta. Men vi har förhandlingar och pushar på tillsammans. Och stats- och regeringscheferna bestämde faktiskt redan 1999 på ett toppmöte i Tampere i Finland att EU ska ha gemensamma regler för asylmottagandet. Alltså att man ska, om man kommer till den europeiska unionen, till någon av medlemsländerna och knacka på och begära asyl, så ska mottagningssystemet, hur man tar sig emot, se likadant ut i alla EU-länder. Och det är ju ganska rimligt att tycka det. Det här har man nu kämpat med sedan 1999. Det kommer första omgång lagstiftning för strax efter 1999, början på 2000-talet. Och då fann man att det hjälpte liksom inte, för de reglerna var så
luddiga. Så att det var ändå väldigt stora skillnader hur människor togs emot. En person som kom från ett land och sökte asyl i Sverige, till exempel från Irak, hade ganska stor chans att få asyl. Kanske 70%. Samma person med samma skäl som sökte asyl i ett annat land, i Grekland, hade mindre än 1% chans att få asyl. Och då blev det ju någonting väldigt konstigt. Hur människorna behandlades, hur procedurerna såg ut, om man hade tillgång till tolk, överklaganden, om det fanns speciell beredskap för särskilt sårbara grupper och så vidare, varierade också väldigt mycket. Och vi ser också att trots att det nu är 28 medlemsländer i den europeiska unionen, så är det i princip bara 10-12 som tar emot flyktingar. 5 länder tar 70% av alla flyktingar som kommer till Europa. Det är Tyskland, Frankrike, Sverige, Storbritannien och Belgien. Det de tar 70%. Men det betyder att mer än hälften av EUs länder tar väldigt, väldigt få och skulle kunna göra mer. Naturligtvis kan vi inte sitta i Bryssel och dela ut personer. Utan folk kommer ju, det vet ju ni som jobbar med de här frågorna, en del kanske själva har flykt som erfarenheter eller i närheten, vet att man kanske söker sig till ett land där man har landsmän, eller till ett land som man vet har gott rykte, eller ett land som ligger närmast, eller ett land där man på något sätt ändå känner att man kan komma. Så att en del länder har bättre rykte än andra, en del länder har redan en stor grupp från det landet, och då kanske man söker sig dit om man har möjlighet att välja. Så att det är inte så enkelt att alla 28 har samma utgångsläge, men det borde ändå vara så. Hur som helst, så efter att ha tittat på hur det såg ut där i mitten på 2000-talet, så sa statsministrarna igen att vi kan inte ha det så här. Vi måste ha likvärdiga regler med hög standard i hela EU. Och det har jag ägnat nästan 4 år åt att försöka få på plats nu tillsammans med Europaparlamentet, med ministrarna i de 28 länderna, att försöka förhandla. Och alldeles innan förra sommaren så kom vi faktiskt överens. Och de reglerna håller vi nu på att få på plats i hela EU. Det är regler för hur människor ska tas emot, mottagningsprocedurer, hur människor ska, under vilka förutsättningar får man någonsin låsa in människor, hur ska mottagningsenheterna se ut, vad är det för villkor som gäller för ensamkommande barn eller kvinnor som flyr sexuellt våld till exempel, vilken utbildning ska personalen som handlägger detta ha. Hur tolkar man Genèvekonventionen? Det vet ju ni, det är inte alltid enkelt. Och det är ju något som man alltid ständigt är under utveckling. Men i vissa länder har man knappt börjat den typen av utbildningar. Vad finns det för möjlighet att överklaga? Hur lång tid får procedurerna ta? Får jag lov att jobba under väntetiden? Och så vidare. Allt detta har vi nu gemensamma regler kring. Och de är på väg att implementeras i alla länder. Och nästa sommar ska allting vara på plats. Och i vissa länder går det ganska enkelt. Många länder har ju ett system som med brister men ändå på det stora hela fungerar. Det är marginella saker som ska rättas till för att det ska överensstämma med de här nya normerna. Så på alla punkter är en standardhöjning gentemot hur det ser ut idag. Andra länder har lång väg kvar att gå. De behöver särskild hjälp. I samband med att man fattade beslutet att gå detta så bildade man också en asylbyrå, en slags EU-myndighet som ligger i Valletta på Malta, som är en myndighet som jobbar tillsammans med medlemsländerna för att dels göra analyser, bedömningar, risksituationer, men också har träningsprogram för handläggare som där man utbildar. Jobbar tillsammans med migrationsverk och motsvarande i andra länder för att ha personal för att kunna sitta tillsammans med handläggarna i till exempel Bulgarien eller Grekland för att lära dem, så här gör man, så här är en intervjusituation, så här gör vi när vi tolkar Genèvekonventionen, så här gör man i det dagliga arbetet. Så detta är någonting som pågår. Vi har också satt undan EUs långtidsbudget pengar för att hjälpa till för medlemsländerna att bygga upp de här systemen. Det faktum att nästan hälften av länderna behöver bygga upp nästan från grunden innebär ju att på lång sikt så är vi fler medlemsländer som kommer att kunna ta ansvar för människor som kommer. Därför då vet man att alla länder har rättssäkra system med utbildade handläggare och man får likartad behandling vart man än kommer. Ytterst är det naturligtvis varje land som bestämmer, får man lov att stanna eller inte stanna. Får man lov till det så vidtar ju en integrationsprocess som är nationellt bestämd. Det finns inga EU-lagar om integration. Får man inte stanna så finns det regler för hur ett återvändande ska gå till under värdiga former.
Det här kommer ju ta viss tid att få på plats, naturligtvis. En del länder kommer att behöva längre tid på sig nästa sommar innan allting fungerar. Men det här är en av de stora prioriteringarna de närmaste åren. Parallellt har vi också jobbat från dag ett med ett land som Grekland till exempel. Som ni vet av tidningsrubriker och nyheter har haft stora problem de senaste åren. Dels den ekonomiska krisen, men också har haft en mycket stor grupp människor som har kommit till dem under en lång tid. Där man helt har saknat medel att kunna ta emot dem ordentligt. Det har inte funnits en infrastruktur, en administration på plats där man har kunnat antingen söka asyl och gå igenom den processen. Eller på något sätt registrera sig för att se om man kan få vara kvar på ett eller annat sätt. Så Grekland håller nu från grunden på att bygga upp ett asylsystem. Och där är faktiskt hela EU med och hjälper dem. Handläggare från Migrationsverk och annat. Det är nästan alla EU-länder som hjälper till. Antingen med pengar eller med personresurser. För att de ska bygga upp det här systemet från grunden. Ett annat land som vi hjälper extra mycket just nu är Bulgarien. Som har fått ta emot många syriska flyktingar under kort tid. I svenska ögon mätt så kanske det inte är så mycket, men om man går från 0 till 13 000 på 8 månader så är det väldigt mycket för ett land som Bulgarien som inte har någon erfarenhet utav att ta emot flyktingar tidigare. Så just Bulgarien jobbar vi, jag ska dit på söndag och nästa vecka, jobbar vi väldigt mycket med för att försöka hjälpa dem. Tillsammans också med olika internationella organisationer, Röda Korset, Läkare utan gränser gör ett fantastiskt arbete där, UNHCR naturligtvis, som egentligen inte skulle jobba i Europa utan, men de finns både i Bulgarien och på Grekland. Det här sker i ett politiskt klimat som är tufft. Jag började med att prata om de här främlingsfientliga partierna som växer fram och det är illa nog. Men vi har också sett en allmän våg under den ekonomiska krisen och under tryck av de här partierna att även andra politiska partier tar intryck och känner sitt rörelseutrymme begränsat för att de här partierna finns på hemmaplan. Så det har varit ett fokus snarare på att stänga gränserna än att öppna gränserna under den här tiden. Man skulle ju önska ibland om man jobbar med politik att först så fattar vi beslut om ett regelverk och sen får vi det regelverket på plats, se till att det fungerar, att allt är bra. Och sen kommer verkligheten och så är allting klart. Men det är ju inte så, utan verkligheten står ju hela tiden och knackar på dörren och gör att man ställs inför nya utmaningar. Vi har till exempel ett fruktansvärt krig i närheten av Europa i Syrien där människor flyr varje dag. 3 miljoner människor nästan har lämnat Syrien och finns i grannländerna. Libanon, Irak, Turkiet, Jordanien. Lika många internflyktingar i landet. Ytterst få hittills har kommit till Europa om man tittar på den stora grupp människor som har varit tvungna att fly. Ungefär 73 000 personer från Syrien har de senaste 3 åren kommit till Europa. Och det är väldigt lite om man tittar på den stora grupp människor. Men de finns där. Det är en kris i närheten utav Europa. Och vi har flera andra oroshärdar åt oss i närheten också. I oktober förra året inträffade något fasansfullt som fick rubriker i hela världen. Ett skepp med över 300 personer började brinna och sjönk utanför Lampedusa i Italien. Och över 300 människor dog. Lampedusa är en ö som tillhör Italien, men om ni tittar på kartan så ser ni att det ligger närmare Tunisien än det italienska fastlandet. Så det ligger liksom väldigt nära Tunisien, väldigt nära Nordafrika. Och Lampedusa har naturligtvis alltid på grund av sitt geografiska läge varit ett ställe där dit människor kommer och där båtvägarna går så att säga. Men det har kommit att bli väldigt mycket ett ställe där människor från olika delar av världen via Nordafrika kommer. Jag var på Lampedusa bara några dagar efter den här fruktansvärda olyckan. Och stod i ett rum som var lika stort som det här. Och tittade ut över nästan 300 kistor. Längst fram var det 10 vita små kistor med nallebjörnar. Där låg barnen. Och det här var över 300 människors liv. Som hade gått i spillo. Drömmar som aldrig realiserades. Människor som trots att de är medvetna om farorna. Hade betalt människosmugglare eller andra. Dyra summor. Kanske 4-5 gånger. Rest i månader ibland
för att på olika sätt försöka ta sig till kusten i Tunisien, Libyen, och komma på en båt som knappt var sjövärdig. De flesta människor aldrig sett havet innan. Just majoriteten av de här personerna kom från Eritrea, ett område där vi vet det kommer väldigt många flyktingar därifrån. En hel värld upprördes naturligtvis av det som hände och sa: det här får aldrig hända igen, så här får det inte gå till, det här är inte värdigt Europa, vi ska inte göra Medelhavet till en grav. Och problemet är att det händer nästan varje dag. Det som händer, händer där utanför, händer nästan varje dag. Inte i den utsträckningen, tack och lov. Men små båtar som går på grund, eller som sjunker, eller flottar, eller människor som låter sig smugglas in på olika sätt i Europa via lastbilar eller containrar eller något sånt där, och som inte kommer fram, dör nästan varje dag. Tusentals människor i veckan räddas av kustbevakningen, Frontex och så vidare på Medelhavet. Men nästan varje dag händer det mindre olyckor på det här sättet. Och varför händer det? Ja, en av anledningarna är att det finns nästan inga lagliga vägar att ta sig till Europa. Så människor är tvungna att på olika sätt, trots att de vet riskerna. Jag pratade med några överlevande på Lampedusa. Jag har också träffat en del andra på olika ställen i Belgien, i Tyskland, i Sverige. De vet att det finns en risk att man drunknar där. Men de är ändå villiga att ta det. De är ändå villiga att sälja allt de äger. Att betala de här lösensummorna och avgifterna och skatterna hela vägen. I hopp om en bättre framtid i Europa. Och de har inget annat val. De har ingen laglig väg att försöka ta sig till Europa. De enda få lagliga vägar som finns är ett litet kvotflyktingprogram där en handfull EU-länder sätter upp kvotflyktingplatser där man ger direkt till FN, och så kan personerna komma till Europa på ett lagligt sätt, så att säga, under trygga, säkra former. Efter Lampedusa så blev det ett ramaskri. Och vi hade ett sammanträde precis efter det hade hänt med ministerrådet, som då består av inrikes- eller migrationsministrar i de olika länderna. Och alla tyckte att så här får det inte gå till, vi måste göra någonting. Vi måste sätta till en arbetsgrupp. Ja. Så då sa de till kommissionen: nej, tillsätt en arbetsgrupp. Ja, vi tillsätter en arbetsgrupp. Och vi hade den och började titta på vad kunde vi göra. Och jobbade tillsammans med medlemsländerna, tillsammans med ministrar i nationella parlament, Europaparlament och olika organisationer. Försökte ändå hitta i bred bemärkelse saker på kort och lång sikt som vi kan göra för att försöka förhindra den här typen av tragedier. Jag tror det var 37 förslag eller någonting vi kom fram till. Och det var allt ifrån att se till att ha en större närvaro i Medelhavet av kustbevakningen, så att vi kan hitta de här båtarna i tid och rädda dem. Jag läste att precis idag har Sverige bestämt att skicka ett plan för kustbevakningen som ska hjälpa till att hitta de här små båtarna. Bättre samarbete med de länder som ofta är transit för personerna. Till exempel Tunisien är ett viktigt transitland. Vi kan samarbeta med Tunisiens regering, Marokkos regering, som själva väldigt tydligt har sagt att vi vill också vara med och ta ett ansvar. Det är så att bekämpa den här trafficking, men också att människor kan få asyl i våra länder. Tunisien och Marokko har tydligt sagt att de vill bygga upp ett system och vill ha vår hjälp till att göra det. Andra länder är naturligtvis mycket svårare att samarbeta med, Egypten, Libyen, av naturliga skäl. Inte helt lätt att samarbeta med de regimerna just nu. Naturligtvis hjälpa mera på plats. EU är den största bidragsgivaren i världen när det gäller de fyra grannländerna till Syrien, och finansiera stora delar av den humanitära delen i flyktinglägren där. Hjälpa till de länderna som är EUs grannländer, Italien, Malta, Spanien i vissa fall, Cypern, Bulgarien. Nu hjälpa dem att snabbt som möjligt få sina system i ordning, hjälpa till och så vidare. Och också att försöka se om vi kan hitta fler lagliga vägar in i Europa. Där har det varit väldigt svårt politiskt att få igenom. Vi har lyckats få några fler länder att ta emot kvotflyktingar som inte gjort det tidigare. Det är bra, för det är det liksom kortsiktigt mest omedelbara man kan göra för att ge kanske till exempel ett visst antal personer, svårskadade barn, kvinnor, en fri lejd under trygga former till Europa. Men att öppna upp mera långsiktigt för lagliga vägar är väldigt svårt. Det vi har jobbat med är också att försöka, för de som inte är flyktingar, för det kommer ju både flyktingar och andra migranter, att öppna upp för
säsongsarbete. Varje år kommer det hundratusentals människor till Europa, framförallt från Nordafrika, som vill jobba en kortare tid i Europa men som sen igen åker tillbaka. Det är människor som är väldigt utsatta för exploatering ofta. Usla löner och boendeförhållanden. Och det har vi faktiskt lyckats komma överens om lagstiftning för hur människor ska tas emot, vilka villkor som gäller, minimilön, försäkring, bostad, och att man får stanna under en viss tid. Så kan man komma tillbaka år efter år. Det är ett sätt, lite begränsat, ett sätt att öppna upp lagliga vägar. Men det räcker naturligtvis inte, och det är en av de stora utmaningarna. Den här muffisen som fastnar här. Det här tror jag är, och jag ska sluta här så får vi en diskussion. Här tror jag är en av de riktigt stora utmaningarna för Europa. Naturligtvis måste vi komma ur den ekonomiska krisen. Vi måste kunna bekämpa arbetslösheten. Vi måste se till att det finns framtidstro i Europa igen. Men utöver de ekonomiska frågorna så har flykting, migration, mobilitetsfrågorna några av Europas ödesfrågor. Dels, hur ska vi i Europa kunna se till att vi ger de människor som verkligen flyr undan krig, förtryck, diktatur, skydd? Hur ska vi se till att vi gör detta på ett värdigt sätt? Hur ska vi kunna se till att alla 28 länder gör det och inte bara några? Hur kan vi öppna för flera lagliga vägar? Man pratar en del om kanske humanitära visum, skyddade korridorer, gemensamma visumprocesshanteringar utanför EU och så vidare. Det är saker som vi diskuterar väldigt mycket med medlemsländer, med olika typer av forskare, akademiska miljöer som har många idéer på detta. Men det bygger ju på att det är någonstans i andra ändan. Vi kan bygga upp jättefina system för detta, men i några andra ändan måste det finnas länder som vill ta emot dem. Och det kan vi aldrig lagstifta fram, det kan vi aldrig kommendera fram. Det bygger på politisk vilja på nationell nivå. Hur ska vi kunna göra det lättare att komma till EU om man vill söka jobb? Dels för att rörlighet, mobilitet på det stora hela som blir en bra sak. Det är bra om folk flyttar. Man har med sig mycket idéer, man har med sig tankar. Man bidrar väldigt mycket till det landet man kommer. Man bidrar till att skicka hem. Man skickar hem remittenser, är ju den största valutan i hela världen och är en av de viktigaste faktorerna för utveckling globalt. Hur ska vi kunna göra det lättare att man kan söka ett jobb utomlands eller från sitt land i Europa och komma? Här är en av de stora svåra frågorna, också rent egoistiskt, för vi behöver folk i Europa. Trots att vi har en jättehög arbetslöshet så har vi också problem med att fylla vissa poster. Och den demografiska utvecklingen ser bekymmersam ut i en del länder. Vi kommer att behöva folk. Om några decennier kommer Europas befolkningsminskning att drastiskt minska, befolkningsutveckling att minska. Vi kommer att behöva folk om vi vill behålla våra välfärdssystem. Naturligtvis inte arbetskraftsinvandringen hela lösningen på det. Vi behöver göra en del reformer, vi behöver jobba längre och så vidare. Men vi behöver också öppna upp för arbetskraftsinvandring. Hur ska vi göra det på ett sätt som vi känner att vi har medborgarnas stöd för det och där vi kan visa politiskt ledarskap? Hur kan vi jobba med tredje land? Naturligtvis är det svårt att jobba med regimen i Syrien, men hur kan vi jobba med de omgivande länderna? Dels för att naturligtvis på lång sikt se till att man inte behöver lämna sitt land om man inte vill, genom att bidra med ekonomiskt stöd, med stöd till att bygga upp institutioner, ett fungerande rättssamhälle, demokrati och så vidare. Hur kan vi jobba med grannländerna, inte minst i Nordafrika, för att de också ska kunna ta ett ansvar för de här frågorna? Hur ska vi kunna å ena sidan bekämpa de kriminella nätverken som skinnar människor på så fruktansvärt mycket pengar, men å andra sidan också se till att det finns ett alternativ till detta och komma till Europa? Jag har inte alla de svaren, men jag tror att de här frågorna är några av de absolut största på den europeiska dagordningen de kommande decennierna. Jag ser fram emot att diskutera det mer. Tack så mycket. Hej då.